In the rain, fält. Jag sjunger, jag sprudlar för vet ni vad. Jag hittat musiken ut i politiken. Den struttar, den pruttar på och är glad i riksdagen och media och på Rosenbad. Från den glada depressionen har jag lånat min musik, för att himmelblå just lyser på svensk politik. De bästa föredrar vasektomi framför tjat om vår demokrati, men ingen kan väl mot stå en glad melodi. Åh nej! Så från den glada depressionen har jag lånat min musik, och jag sjunger så glatt helt enkelt att varenda dag gör forskarna en massa röd om att jorden går under med blixt och med dunder om vi inte sköter miljön. Ifrån Moderaterna hörs ett tyst stön, för de börjar förstå att det nog kostar på att behålla sin golfbana grön. Så de tänker på klimatet, sorterar sina sopor, för nu är det så dags. Ja, de viker sig för tjatet och gör så industrier får skatta några lax. Det syns som alla omkring inte fattat någonting förrän de lyssnade på Al Gore. Men det lustiga är, vi har vetat det här nu i nästan 30 år. Men nu ska det tänkas på klimatet, fast bara lite granna. Det är skönt om sommaren är smälligt, därför sjunger jag istället att i Sverige idag kan vem som helst i riksdag få kalla sig frälst och säga visst, jag är feminist. Om man bara säger det och att bristen på jämställdhet kan vara trist, är man feminist. Könsdebatten kan vi undansopa, vi är ju feminister allihopa. Vi åberopar Anders Borg vars arma fru har all försorg om hemmet nu, men som opportunist är han feminist. Steg ur kilo blev Lena, Lena Adelsson streck Liljerot, och Borelius blev sin Tolkfors. Bägge de är ju Eva Björling nu. För sin Tolkfors fick sen Micke, Micke Odenbergs roll ta emot Ulrika Schenström. Skål och tack och adjö, kom igen! Det är stället slit och släng i alliansens glada gäng. Så ta din chans, de har allians i alliansens stora säng. Och regeringen har ordnat så att på kansliet ut i en skrubb, de driver pub och en politisk swingersklubb. Se, politik det är ett minefält, ja man får inte trampa fel. En explosion i en folkopinion, åh det är farväl. Är du en direktör med finställt eller en sjukskriven som knappt kan gå, då finns en man som verkar som han kan lida med båda två. Reinfeldt, ingen ser dig, ingen bryr sig som Fredrik Reinfeldt. Hans huvud läggs på sne, och sen han känner med de rika, tar en fika med folk på verkstadsgolvet mellan 12-1 gör Fredrik Reinfeldt. Han försämrar för de svaga var dag, men han förstår dem jättebra. Vi ska ta en dipp på årets budget, och den sådana lunta har dess udget. Han heter Anders och har aldrig varit hos frisören, mina vänner, that's economy. Han har tagit bort förmögenhetsskatten, för aktieägare ett lyft på hatten. Från näringslivet kom ett enat skri att that is economy. Om man tjänar mer och skatterna sänks, inte det vad man vill, men hur ska det göras då, hör jag det tänks. Därför tar jag det en gång till. Vi ska ta en titt på årets budget, och dessa denna lunta har dess udget. Han har varit lika flitig som ett bidrags ekonomi. Då så, A-kassan för deltidsanställda minskas till endast 75 dagar, och A-kassans avgift blir branschrelaterad. Har du serviceyrke? Whoops, vi beklagar. Och höjd bensinskatt och lägre sjukpenning och höjd reavinstskatt och krympt försvar och sjukersättningar ska tidsbegränsas. Vid arbetslöshet ska karensen förlängas från 5 till 7 dagar. Varför allt detta, undrar ni nu? Lyssna på det här. Alla som arbetar får sänkt inkomstskatt. Till skolan har vi 900 kronor undanlagt.
till läsa och skriva och räkna garanti. Vår psykportion är för 100 miljoner för husnärtjänstliga skattereduktioner. Satsning på forskning som ska 1,6 miljard bli. Det känns bra, det känns rätt. Nu kan ingenting gå snett. Ingen kan vara sur, vi har högkonjunktur. Vi ska ha skattelättning i oss överhettning med rätt i sig ekonomi. Hepp! Vi har tagit på årets budget. Men sådär har det årets budget. Han heter Anders, har aldrig varit hos frisör. Men det är rätt ekonomi. Han har tagit på förmögenhetsskatten. För aktieägare ett lyft på hatten. Där ser vi kommit era skriv. Att det är ekonomi. Och man tjänar mer och skatterna sänks. Åh! Men hur ska det göras då? Höjer det tänks. Höj vår ölskatt då. Höj vår tobaksskatt. Sänk vår vinskatt då. Tack fastighetsskatt. I våran sjukvård krävs intyg. Arbetsförmågan ska prövas regelbundet. Alla ska få slita, ingen ska få spita. Det är ekonomi.